Då ska vi gå vidare. Nu ska vi reflektera igen, men jag ska faktiskt särskilt lämna ordet över till Kajsa Tönnesson, föreståndare på Havsmiljöinstitutet, och också till Eva Sandberg, sen föreståndare på Centrum för naturvägledare, och be er reflektera kort över dagen, ett par tre minuter var. Vad säger du, Kajsa? Är du redo att reflektera? Och tack Per. Ja, det är jag. Jag hoppas också att ni hör mig bra. Vilken förmiddag och vilka ringar på vattnet här som har spridits vidare. Så mycket inspiration, både på hur man kan jobba praktiskt, som Anne, Josef och Peter har visat exempel på, men också var man kan hitta kunskap, som Jan och Stina visade här på förmiddagen. Också fina webbplatser man kan gå vidare och hitta information, både Sveriges vattenmiljö och VIS. Men det är väl inte bara negativt att vi har ett dåligt väder idag. Mycket storm här på västkusten. Förhoppningsvis får vi det här saltvatteninflödet till Östersjön som vi behöver, som Jan var lite inne på där. Och jag tänkte också till dig Per, och du sa att havstulpan var ett av Sveriges mest hatade djur, eller marina djur, men jag tror att sälen och skarven inte ligger så långt efter. Och vi fick ju faktiskt se fin data på att vikaren då faktiskt är på väg tillbaka, vilket är positivt på många sätt. Men det är ju så att de har ju också en påverkan, och det är ju det som också kan vara viktigt att ta med sig där. Så att jag tänker att den här havstulpanstretchen kanske är någonting man också ska införa på båtmässan för att få en större förståelse för dessa viktiga organismer faktiskt också. Så jättespännande, och jag såg att det var många i chatten som tyckte att det här var ett roligt inslag, och vi blev ju lite så här mjuka i kroppen vidare då. Men jag tänkte att jag ska inte bara, vi har ju reflekterat tillsammans här, och Tina har ju också på något sätt återkopplat kring den reflektionen här, och ni kan ju också ta del på detta senare då. Men det jag vill göra är också att återkoppla till det som Ida inledde med, det här med att just vattenmedvetenhet eller havsmedvetenhet från källa till hav, som det kallas i många sammanhang, är ett prioriterat område både nationellt och internationellt. Inte minst kopplat till det här havsdekaden som vi snart går in i, eller vattendekaden som vi kanske kan kalla det, FN:s årtionde för havsforskning för hållbar utveckling, som börjar här 2021. Där har just vattenmedvetenhet eller havsmedvetenhet från källa till hav då lyft som ett prioriterat område och en förutsättning. Jag tror att det var du Peter som sa det här, att det här är att använda vattenpedagogik är en bra ursprungspunkt, men på både nationell nivå och internationell nivå säger man att det här faktiskt är en förutsättning för att nå hållbarhetsmålen Agenda 2030. Och det är ju precis det som vi tillsammans här har pratat om idag, och också vi arbetar med utanför det här rummet. Så det vill jag gärna ha skicka med. Och sen så tänker jag att det här med att man ser också inom det här FN:s årtionde för havsforskning att det finns ett behov av långsiktighet inom det här området, och det är väl någonting som vi förhoppningsvis kommer se framåt då. Och sen också fick ju Stina hade med en fråga från sitt diskussionsrum där i början, och man pratade om vilken nivå handlar det här om. Och det handlar precis om alla nivåer i samhället, och det behöver också många aktörer, och vi har ju fått återkoppling idag från några av de aktörer som jobbar med vattenmedvetenhet. Och man kan också titta på deltagarlistan för det här mötet och se den stora spridning som det är i det här området med allt från vattenråd, universitet, länsstyrelser, nationella myndigheter, intresseorganisationer, akvarium, science center. Ja, säkert glömt några där Per. Men det var lite om mina reflektioner i alla fall. Stort tack. Stort tack, Kajsa. Då lämnar jag över till Eva Sandberg. Ja, hallå, hörs jag? Yes. Ja, vad bra. Jag får ju instämma med Kajsa i orden. Vilken förmiddag. Otroligt inspirerande också. Fantastiskt mycket vi har hunnit med. Jag tycker det har varit väldigt roligt också att få se alla er som är med, alla tankar som har rullat i de här Menti-mätningarna. Och bara den här första presentationen gav mig en verkligen känsla av den här bredden på aktörer som är med här och jobbar med de här frågorna. Alltifrån Robert som jobbar med våtmarker i Skåne till Ann på Granebäckasin som visar myrar uppe i Västerbotten, till Håll Sverige Rent som jobbar med skräpkampanjer och Marine Stewardship Council som jobbar med
nordiska samverkansprojekt kring skolor. Så det finns en otrolig guldgruva i det här nätverket och därför är vi jätteglada. Det är väldigt roligt att vi kan få samlas så här och väldigt kul för oss på Centrum för naturvägledning att jobba tillsammans med Havsmiljöinstitutet med just att få träffa alla er och att jobba med det här nätverket. Jag tänkte bara säga en kort sak på tal om det här med det som Stina tog upp där med hot och hopp. Det där är ju en sån här klassisk fråga så att fundera på vad är det vi ska kommunicera egentligen med allmänheten. Det är från skolbarn till oss alla som vi då ska nå med den här medvetenheten och kunskapen. Och där tänker jag att det är så otroligt viktigt med den fakta som finns. Att vi verkligen kan plocka fram och ta del av det som vi fick fina exempel från Stina och Jan här i morse på. Både vad som går åt rätt håll men också vilka utmaningar som kvarstår och hur man kan jobba med dem. Men inte minst också det här med goda exempel. Och vad vi kan göra med kommunikation, det är ju en hel vetenskap i sig. Hur kan vi använda pedagogik, kommunikation för att faktiskt påverka någonting? Den här allmänna medvetenheten, men också att folk faktiskt blir engagerade och agerar själva. Det är ju en sån här gammal klassisk i internationella sammanhang pratar man om interpretation, tolkning, istället för naturvägledning. Och det finns en sån här klassisk tankefölje där att genom interpretation så uppnår man större förståelse och genom förståelse uppskattning. Och genom uppskattning kan man också då bidra till protection eller skydd och vård av de här miljöerna och vår värld. Det där har vi haft en gästprofessor på SLU som har ägnat hela sitt yrkesverksamma liv åt att fundera på hur det egentligen hänger ihop det här. Och är det självklart att vi blir engagerade och agerar om vi har kunskap? Nej, men så är det ju inte alltid. Men den här dekaden för lärande för hållbar utveckling som är avslutad sedan några år, där slutsatserna kring det här med lärande för hållbar utveckling handlar ju väldigt mycket om delaktighet. Och det tycker jag är en viktig sak att ta med, att både den här möjligheten att få uppleva saker konkret själv, som Josefs elever där i Rudan som är ute och liksom själva i praktiken får uppleva de här fenomenen vi pratar om. Men också den här känslan av att man kan vara med och påverka själv. Det kan ju vara allt ifrån att man går ut och skrubbar en häll så att blåstången kan sätta fast sig och leva där. Till kunskapen om vad de här vattenvårdsförbunden gör till exempel, som ni berättar, och allt det här som vi gemensamt gör i samhället och känner att man är en del i det på olika sätt. Så det är en väldigt viktig sak, tänker jag, att ta med sig, att det ni gör, alla ni som vill syssla med kommunikation i det här, det är väldigt viktigt att både med kunskapen, fakta som ska delas och bli mångas egendom, men också känslan av att vi kan tillsammans agera. Så att, och jag tänkte också säga att den här gästprofessorn har skrivit en bok som heter Interpretation. Att kommunikation som gör skillnad, den kan man beställa från oss. Per Sonvik visade den här sidan med publikationen. Vi har mycket där som, för den som vill ytterligare förkovra sig eller vara med på kurser hos oss i detta. Men ja, jag ser fram emot fortsatta övningar. Det ska bli väldigt spännande att höra vad folk har gjort för temaarbeten kring vatten imorgon och att få följa diskussionerna då också. Tack så jättemycket. Stort tack Eva, och avslutning med ett boktips där.